22.11. Ge ett exempel på ett algebraiskt uttryck som består av a nu då. Denna där. Skulle bestå av positiv x term, till exempel 9 x upphöjt till 2. Och sen negativ konstant term, negativ 3. Eller kanske, det är nästan givet, 4 kanske kan vi se. Det spelar ingen roll egentligen. Ni kan nämna så länge den här är positiv, den här är negativ. B. Negativ, så det kan spela ingen roll. Sen positiv, plus 15 om ni vill. Eller negativ, ja, 7, x upphöjt till 2, plus 22 till exempel. Så länge den här är negativ. Här är det negativ 1 egentligen, heter den. Negativ 1. Så blir inte förvånad att det finns ingen 1 där. Men den här betyder min negativ 1 x upphöjt till 2.